du vill ha? Ägg. Är du sugen på ägg? Vill du ha stekt ägg? Stekt ägg. So you were shrugging your shoulders and closed off. Hej kära vänner, julgranen är kvar, den ryker ikväll, nu har ni mitt ord. Idag är det tisdag och idag ryker den. Vattenflaskan är alla frågar om. Ni behöver inte fråga om mina naglar, för jag ska gå och fixa mina naglar nu om det finns tid. Så de behöver vi inte kommentera. Men vattenflaskan, det är ett sample från min webbshop. Och idag ska jag hämta ut ett nytt sample. Och då ska jag testa använda den och diska den och se så att inte färgen försvinner med text. För det har jag gjort på den här. För jag vill inte ordlägga för att jag vet att det blir tipptopp. Ska jag hämta ut lite andra samples också som ni får se. Jag tänkte visa. Jag ska sticka till Nacka Forum nu. Och fixa naglarna om det finns tid. Men jag tänkte visa på min världens skönaste set från Ragdoll. Titta här. Så nice. Just gonna love Sweden. Är det fel håll? Det händer absolut ingenting. Jag sitter ju som ett berg. Jag är i alla fall vinterklädd idag. Till skillnad från senast. Så, full on värme. High tar vi. Nu ska jag i alla fall till Nacka Forum och göra om mina naglar. Jag tänkte att den här vloggen får bli en mix av vår ledighet tillsammans med barnen, och så tänkte jag dela mina absoluta så här bästa skönhetstips eller favoriter, saker som jag gör då och då för att liksom känna mig om lite extra fresh. Så jag tänker först ut mitt första tips, eller vad man ska säga, det är att jag sen jag bodde i USA har jag gjort manikyr och pedikyr, just gellack. Ja, men typ en gång i månaden eller sånt där. Det håller så bra och så är det en ganska mysig stund för en själv. Och det var någonting som jag, alltså det började jag med 2008-2009. Då började jag verkligen känna så här, det här är ren och skär lyx och så håller det så länge. Så det är en grej som har hängt i. Så det är mitt nummer ett enkla skönhetstips. För så här kan vi inte ha det. Men jag tänker så här, jag ringer till dem och kollar så att de har tid nu klockan 10. För nu ska de ha öppnat. Sen ska jag iväg 12:15 på en annan behandling. Jag ska berätta mer om det. 10:02. De ska ha öppnat. Men jag hänger på låset. Okej, vet ni vad? Vi åker dit och hoppas på det bästa. Det var ju jättefullt på Nacka Forums båda nagelsalonger. Men att jag inte har tur på Nacka Forum, det vet vi vid det här laget. Så att nu tänkte jag bränna in till stan. Jag har jobbmöte i telefonen med min syster Lin. Lin, säg hej! Hello, hello! Hello, hello! Så vi planerar 2022, så nu ska jag tänkte jobba på vägen in. Och sen slå mig ner i stan och fortsätta jobba lite innan jag ska på nästa behandling som jag ska berätta om när vi kommer närmare. Men så att jag, återigen, dålig lycka på Nacka Forum. Nu är det så här att jag har så, en halvtimme att döda. Och jag fick just veta från dem på kontoret att vi behöver t-shirtar till min plåtning jag har på måndag. Jag behöver t-shirtar i storlek XXS till XXL. Så jag känner att jag har ju 30 minuter att döda innan jag ska iväg. Så jag ska gå och köpa t-shirtar nu och hoppas att det finns. Vi får se. Vi kikar. Okej, nu står jag på toaletten på Nordiska kliniken. Jag har gått här sedan 2016-17. Och jag går hos Alexandra. Hon har verkligen magiska händer.
Alltså förutom att hon gör min hy jättefin, så är det också tillfälle för mig som mamma att näpa lite. Man ligger alltså där inne med ett rosa täcke över sig. Alltså hennes ljuvliga röst, och hon är så duktig. Shit, nu är det någon som vill in. Där är astaskigt, den kanske är askisnödig. Låt mig berätta mer om behandlingen sen. Men jag har gått sedan 2017. Nu ska jag min tredje PRX-behandling. Jag måste visa det här. Här har vi då det berömda täcket jag berättade om. Där jag då ibland somnar. Och här var vi berömda Alexandra. Hej. Har jag gått här sedan 2017? Ja, jag tror det. Eller är det 16? Det kan vara 2016 till och med. För vi gifte oss 2017, då var jag här jämt. Ja, det var något år innan det. Det kan vara 2016, ja. Det är så många år. Ja, och nu är det dags igen. Jag har börjat vlogga! Vet du, jag tror att det är fan din grej som är, det är det. Jag hoppas det. Ja, vet ni vad? Nu så här att jag ska göra min tredje PRX T33 behandling, eller hur? Ja. Och vad gör den? Den plumpar huden, jobbar utjämnande och hudföryngrande. Så den jobbar på att släta ut porerna, små torra linjer i ansiktet, och man får en väldigt fin porslinshy finish på huden. Så det vi ska göra nu. Yes. Då börjar vi. Ja. Då kör vi. Två droppar först. Gud, det här är ganska kul för mig att se. Jag ska säga att det här svider, men lagom mycket. Jag har sagt att jag typ gillar när det svider, för det känns som att det händer något. Och så börjar vi pressa. Nu pressar vi. Men det här är ju faktiskt väldigt skönt. Det känns bra. Ja, ett 2 kilos tryck har man när man trycker in den här produkten. 2 kilo? Ja. Mm. Snyggt. Det känns bra. Vi går på pannan igen på en gång. Mm. Sådär. Nu har jag färgat fransarna och brynen också. Just nu ser jag lite galen ut för att färgen brukar bli så stark och fastna på huden till en början på brynen. Men det kommer perfekt inför plåtningen på måndag. Barnen är hemma den här veckan som jag sagt, så att jag bara brände av alla mina 3 skönhetsfavoriter på en dag. Naglar, ansiktsbehandling och så nu fixat bryn och fransar, så att till måndag är jag redo för en ny jobbvecka, stor plåtning, ska bli svinkul. Nu känner jag mig helt utbränd av alla dessa skönhetsgrejer. Jag brukar verkligen inte köra allt på en dag. Men alltså nu när jag låg där och fick den här eller färgen på brynen och fransarna. Alltså jag halvsov. Jag har så lätt att zooma ut och bli helt bara sen. Alltså jag vet inte om jag var vaken. Men sen plötsligt hon bara, du måste hålla i här. Så att jag kan tråda, och då vaknar vi till så här. Alltså det finns 2 gånger i livet som jag har känt mig så här helt sen. Och då menar jag att jag är mellan sömn och vaken. Alltså ett riktigt meditativt tillstånd. Ena är när jag födde Frans under verkarbetet, när jag låg i badet. Helt sen, vet inte om jag var vaken eller inte. Vaknade vid varje verk, somnade. Typ. Jag har förstått i efterhand att det var någon slags hypnobirthing, för att min vänstra hjärnhalva måste ha varit helt avstängd. Jag var helt avslappnad. Jag bara liksom surrender. Och sen på Hale, en studio i Stockholm som erbjuder breathwork. Det är Jakobs vän från början som driver den. Han har också spelat hockey, den killen som startade det. På Hale, det breathworket, en av gångerna. Första gången jag gjorde det, då var jag också helt sen. Alltså jag vet inte vart jag var, om jag var vaken eller inte. Det är riktigt häftigt. Alltså då är man verkligen helt i ett meditativt tillstånd. Nu ska jag sluta babbla. Jag har så mycket att säga till er, ni förstår ju inte. Alltså det är helt galet. Jag är så glad att jag har börjat med YouTube, för att jag har så mycket att berätta för er på mina stories. Jag har så mycket att prata om. Och jag känner att det här blir en förlängd version av min Insta-story. Men nu ska jag åka till Hemköp. Min man JJ säger att vi ska lösa någon slags middag, och det är då jag som ska göra det. Så vad ska vi äta till middag idag? Med mig till Hemköp, vi får se.
I was yours for the taking. Guess I needed a home. But if I'm not mistaken, you were good on your own. Oh. And I know I was drunk enough. Didn't know it would mess me up, yeah. Now I'm truly awakened. Det kan väl lika gärna egentligen bara köra Sannes bil. Bilvlogg, rätt och slätt. Jag har ju suttit i den här bilen och pratat med er precis hela dagen. Men kul att ni joinade mig. Okej, nu har jag handlat. Det blev sörpotatis med oxfilé. Och lite bea och lite kalesallad med getost. Jakobs föräldrar är kvar på middag så jag tänkte nu kör vi något gott. God morgon vänner, ny dag idag. Jag har superbråttom. Jag ska, alltså nu, ni kommer inte tro att det är sant. Alltså vad har jag för lyxvecka? Men jag ska faktiskt in på massage nu hos Marie som jag går hos. Hon är väl kanske inte bara då en massör utan för mig är det verkligen en så här. Det är en boost jag gör en gång i månaden. Hon är, jag menar alltså, så inkännande och liksom, ja det går inte att beskriva riktigt. Och det vi pratar om så det delar inte jag, men alltså hon känner på saker, hon är synsk, hon vet saker och hon är världens härligaste kvinna som ja men stärker och boostar och ja, jag vet inte. Det är så mycket saker hon har sagt till mig, så här, det här kommer ske och så har det blivit så. Så det är samma. Mer om henne en annan dag, hon är fantastisk. Nu ska jag in dit, jag glömde helt vlogga igår kväll. Jag gick ju på promenad med en kompis och vi var ute och gick i vårt område jättelänge, typ vid 9:30. Sen hamnade vi hos hennes brorsa och fick en kopp te och kollade in deras fantastiska hus. Sen kom jag hem så var jag med Jakob och innan promenaden var ju våra svärföräldrar hos oss. Vi käkade jättegod middag och båda barnen var som fastklittrade på mig. Så att jag tog aldrig upp kameran. De liksom satt som små iglar och bara gossa. Jag var ändå borta mellan 11:00 och 5:00 igår så det var tydligen för länge. Men nu ska jag in på massage och sen så ses vi senare. Då ska jag hem till kidsen. Får vi se vad vi hittar på idag. Om det blir några skridskor eller om vi ska ställa ut julen. Där har jag sagt bye då. Men vi får se. Nu ska jag till Marie. Hopp! Hej! Tycker du om korv med bröd? Nej. Är det gott? Det är jättegott. Ska du vara med mamma? Nej. Nu har jag och Frans duschat tillsammans. Jakob och Selma sover och nu kollar Frans lite på en serie. Jag ska fräscha till mig, måla lite mascara, ta lite solpuder, klä på mig för vi ska träffa lite kompisar. Men innan vi ska sticka så lovar jag att visa er mina samples jag fick igår för det var så kul. Jag tänkte bara visa att nu är det en dag sedan jag färgade bryn och fransar. Och så här ser fransarna ut nu. Så nice att de är så här mörka när man vaknar på morgonen och man behöver typ ingen mascara alls. Men ja, snart får ni se mina samples. Okej, mina vänner, jag har fannat håret, sminkat mig, lite mascara, fixat, grejat. Min hy känns bra efter PRX-behandlingen igår. Men, nu har jag städat undan lite här. Jag har ju då gjort min egna version av en fantastisk vattenflaska med ett sätt för att få i sig. Alltså jag har gjort en vattenflaska med text på som är ett sätt för att få i sig typ 2 liter vatten per dag. Så man börjar liksom på den här sidan där det står då 7 a.m. morning sunshine. 09:00, let's get hydrated, 11, you're shining, och sen 1 p.m. då, alltså 13 på dagen, refill, och då fyller man på den här, sen vänder man, 15:00, this is so good for you, 17:00, keep going, 19:00, almost there, och 21:00, good job, enjoy your night. Så att det här är ju ett lifehack om något, men jag fick hem det här samplet igår, jag har tänkt att nu ska jag testa den bara, testa den i maskin, testa att diska av den, så ska jag använda några dagar innan jag orderlägger. Så den här kommer finnas på min webbshop snart.
Ett annat exempel jag fick hem igår var mina cropped leather pants som kommer in igen. Jag hade dem i 3 färger för 2 år sedan. Det var när jag var gravid med Selma och jag har liksom aldrig burit dem inte gravid. Så det var ganska kul att få testa dem i min storlek nu. Och nu kommer de i en uppdaterad kvalitet med ännu bättre sömmar och så vidare. Men jag är taggad, nu kommer de snart igen i fler färger. Jag kan inte visa er alla samples. Men det var i alla fall härliga samples jag fick igår. Nu har ni fått sett vattenflaskan och sett leather pants. Så att, ja. Kul, det kommer så mycket fint i år, ni fattar inte. Okej, nu ska vi sticka ett lek och bus. Vi måste gå och väcka Selma och Jakob nu. Ni måste vakna. Selma hjärtat, hej, ni måste vakna. Ska vi åka till lek och bus? Där då har vi varit på lek och bus och lekt med lite vänner. Och vi bestämde oss för att strunta i hålla på och rensa och fixa och grejer ikväll och sätta ut julen. Så att våra vänner kommer över på middag istället. Så vi ska fixa lite indiskt. Här kommer våra vänner. Och det är snö. Vi snackar ganska mycket snö. Tjena Lorenz! Är det dags? Nu går vi in. Nu går vi in. Ska ni leka? Ja. Just pulled up to the house. Det var den kvällen. Jättemysigt med våra kompisar här. Och vi åt indie, så det är jättemysigt och lekt. Och nu är klockan så mycket som 19.44. Inte. Ja, du ska inte russa nu. Så nu ska Selma gå och sova. Selma, ska mamma och Selma gå och sova? Mm. Ta med oss lite lalla. Ta på pyjamas, borsta tänderna. Sen ska mamma och pappa städa. Barnen har ju lekt på precis som det ska vara. Tack för att ni har kollat på den här vloggen. Så glad för det och tack för all feedback från min första vlogg. Hoppas att det här var kul. Jag körde en liten mix av lite skönhetsfavoriter, lite vardagligt. Men glöm inte prenumerera och kommentera om ni gillar. Sen var nu pussar vi. Puss. Släng puss.